och välkommen. Jag heter Kevin. Vi måste diskutera sådana här saker. Mellan oss två, Kevin. Jag heter Kevin. Och idag så ska vi prata om något väldigt viktigt. Öppna fönstret, Kevin. Men tyst, Glenn. Jag försöker faktiskt jobba här inne. Släpp in idag mig nu. Så ska vi prata om någonting så. Du kan inte hålla på det här viset. Nu räcker det, Glenn. Nu räcker det. Jag heter Kevin. Idag blir det annorlunda. Idag ska det handla om arbetsplatsolyckor. Jag var med om en olycka nyss. När du har arbetsolyckor, är det viktigt att tänka på två saker. Ha alltid ett falskt pass redo. Och se till att hålla ryggen fri. Glöm, jag hatar dig. Vill du veta mer? Det finns del två av Corporate Imaginings ute. Arbetsolyckor. Konsten att hålla ryggen fri. Imorgon blir det Kevin. Det blir Kevin varje dag. Det är Kevin. Det är helt ditt fel.